Vi säger hjärtligt välkomna! Vi ska prata inlösenaktier som ett alternativ för sparkonto. Det låter ju konstigt, men kan det funka? Det ska jag ta reda på med ingen mindre än Eka Lundin. Välkommen! Tack! här. är Kul att ha det här igen. Vi har ju spelat in en massa klipp där vi pratar lite trading, aktier och investeringar. Och nu ska vi prata alternativ till sparkonto. Inlösenaktier. Du har ju själv pratat lite om det här att man skulle kunna använda inlösenaktier för att få en liten och nästintill riskfri avkastning. Berätta lite hur tänker du eller, och, och på vilket sätt funkar det här? Eh, nej, men det fungerar ju så att bolagen gör ju det här inlösenförfarandet för att kunna hjälpa eh, vissa typer av aktieägare med, med skatten. Just det, mm. och primärt då utländska aktieägare som inte har samma kapitalskatt. I, som vi har i Sverige. Uh, för det vanligaste i Sverige är ju att man gör en vanlig bara utdelning. Eller att man gör återköp av aktier på senare tid. Men en del bolag gör ju emellanåt så här inlösensförfarande. Och, och praktiken blir ju typ densamma. Alltså en utdelning. Uh, men istället så handlas ju de här inlösningsaktierna på börsen. Och det är där då man kan köpa den inför inlösen. Ja precis. Det blir då att de utländska aktörerna som får den här precis som vem som helst får. Får möjligheten att sälja den här då. Och vilket skapar då ett litet säljtryck och priset går under då inlösenkursen. Mm. Men, men varför säljer de under inlösenkursen? Ja men ingen vill ju köpa över. Nej, Nej för då skulle du skulle göra en garanterad förlust? Ja, Exakt. Så de har ju inget annat val. Ah, okay. Precis. Och det är då för att man vill ha ut pengarna tidigare? Tänker jag liksom. ja. Och lösen är om kanske två, tre veckor, men man orkar inte vänta den tiden för man vill investera i någonting annat. Och då kan man ju lika väl sälja av den här nu till ett lite lägre pris. Yes. Dels det, men också utav skattesynpunkt. Ah, Okej, okay. så de behöver lassa av det innan faktiska inlösen förfarandet. i en del fall? Mm. Exakt. Men, och, och du gjorde ett exempel på Nordnet-bloggen med just... Uh, vad är det vi ser framför oss? Ja, det är väl Vostok New Ventures? Ventures. Just det. Yes. Uh, de gjorde en inlösen. Uh, jag var själv faktiskt med i den här inlösen. Mm. Ägde aktien sedan tidigare. Uh, de sålde av något bolag. Skulle skifta ut de pengarna till aktieägare. Gjorde det med hjälp av inlösenförfarande. Ja. En stor inlösen. Jättestor inlösen. Ja. För det var ett stort underliggande innehav. Det är ju ett investmentbolag kan man ju säga. Mm. Och då eh, lassade de ju av den här, skulle vara inlösen 25 spänn vill jag minnas. Korrekt. Och, och sen då mig inklusive. Nu kanske jag gjorde bort mig då, men jag sålde ju typ när jag fick de här inlösensförfarandet. Mm. Och sålde ju på då kanske 24 någonting, 80 eller nåt sånt. Då kanske du köpte, eller jag köpte av dig då? Du kanske gjorde det. Ja. Men varför skulle jag då behålla den? För att, eh, men i mitt fall, så jag fick ju den och det var värt 25. Om tre veckor, men jag kunde redan nu då realisera det på 24,8 här och nu. Så att jag resonerade okej, okay, jag tar pengarna och lägger dem någon annanstans. Men hur resonerade du i det fallet? då? Nej, men jag resonerade som att jag använder det som ett kortsiktigt sparkonto med ganska attraktiv ränta eller placering. Just det, för de här 20 öre som är skillnaden mellan inlösens kursen och vad den stod i på börsen. Det är inte jättemycket. Men köper man tillräckligt mycket och det är inte så en jättelång tid kvar. Då kommer du få ut 25 kronor. Precis, idag kanske du kan få 1% på ett år ja. som, som bäst i, på ett vanligt sparkonto. Och den här om du köpte på 2480 så kanske det är knappt 1% på tre veckor. Ja. Så det är ganska bra. Det skulle jag säga är väldigt bra ja. på ungefär tre veckor. Så det är klart. Men eh, haken med det, det är att du binder upp visst kapital. För du behöver ju köpa inlösensaktierna och sitta på dem under tre veckor. Det är också väldigt viktigt att du har ett eh, attraktivt kortage. Ja. Så att det inte är, du inte handlar till en kortage liksom en, en som är hög procent, så att vinsten försvinner. Då. Ja, men precis. Mm. Så dels det, det är ju inget kortage på när faktiska inlösen sker. Utan den bara löses in, men det är kortage när du köper inlösensrätterna. Men det jag kommer tänka på, för det här sker ju emellanåt bland en del bolag. Det sker ju inte bland alla storbolag, men emellanåt en del har inlösensförfaranden. Ofta i samband med utdelningssäsong, men det kan ju även ske över året. Men skulle man kunna göra liknande med uppköpsaktier? För de handlas ju också en liten bit under faktiska liksom, priset de kommer att köpas upp för. Där tycker jag man ska absolut vara lite mer Försiktig? Ja. Jag brukar ju kanske titta mer på uppköpen som sparkonto då i sådana fall när de faktiska uppköparna kanske har flaggat för 90 procent och de kanske ger erbjudandet igen att lämna in aktier så att förfarandet eller uppköpet blir, blir av helt enkelt. Ja, ja för det är ju risken i det fallet. Med uppköp, den kan ju eventuellt inte bli av. Inlösen kommer ju i princip alltid. Jag vet inte ens exempel där det inte har blivit av. Nej. Men ett uppköp, om de inte får 90 ja då kan det ju faktiskt lopas. Ja. Så att där bör man verkligen dubbelkolla. Har de 90 och hur lång tid kvar är det till faktiskt uppköp? Och hur sannolikt är det att det kommer att gå igenom? Mm. För ibland kan man ju se en aktie handlas kanske en 3, 4, 5 kronor under uppköpskursen. Då finns det ju en viss osäkerhet i marknaden att det här kanske går igenom. Så att man får ju göra en avvägning där helt klart. Det är inte lika säker Nej. som ett inlösningsförfarande. Precis. Ja Det är spännande. Det är en spännande tanke och de här tillfällena uppstår ju lite mellanåt. Mm. Så att se till att bara dubbelkolla att man har ett förmånligt kortage som gör att man kan handla och avgöra sen hur lång tid man vill villig att binda sina pengar ja. för att få en liten relativt riskfri avkastning. Ja, vill man eh, ha hjälp med att lägga rätt ord på rätt platt och så där så kan man alltid ringa mäklarna. Ja, mm. bra tips. Snyggt! Tack Eka! Tack! Har vi ett eh, tips på alternativ till sparkonto? Och, vi skickar med er lyssnare. Få igång diskussionerna. Det kommer ju lite inlösens aktier emellanåt. Har du lite erfarenhet av det här? Eller vad är dina tankar? Se till att kasta in dem i kommentarsfältet så tar vi diskussionen vidare där. Tack så mycket! Vi ses i nästa klipp.